Välkomna till en ny vecka med Glamping Explorer. Robban och Jeanette är uppe i bergen. Kolla här! 15 minuter ungefär från Malaga bara. Ja. Helt fantastiskt ställe. En damm. Och denna veckan så ska ni få hänga med. Vi ska visa er 2 fricampingställen. Fantastiska drömspot. Och vi har varit ute och kört skoter nu. Vilka ställen? Och vi ska pinpointa dem för er. Ja, pinpointa. Och så ska vi även göra kolbulle. Ja. Och vet du inte vad kolbulle är? Så häng med nu. Sätt dig ner, ta något gött att dricka. För nu kör vi denna veckans vlogg. Det gör vi. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Då blir det lite tömning och Om jag kan köra upp. tankning. Ja, du kan ju prova. Köra runt där menar du? Ja. Ja. Då backar du så elegant. Vi har en ny lykta där uppe. Det blir jättefint. Och de har ved där uppe. Vad säger du? De har ved. Har de det? Då får du engagera dig och du köper lite ved och grejer. Ja, och vad kul. och med toba och så. Kol också. Och då köper vi en av varje. Ja. Idag blir det varma mackor. Med skinka, smör, ost. Sandwichar blir det väl? Sandwich här kallas det. Vad säger ni? Det var ganska snyggt va? Ska vi ha lite block kanske? Perfekt. Den orangea är rätt snygg. Alltså? Ja. Lite fördröjning på den när man trycker. Eller ska man rikta? Så. Där är det lite trevligt. Wow, vad fin den blev. Man får se. Det är ju supergott ut. Man får göra det så här några gånger. Så. Ja, men man kanske inte ska ha så hög värme då. Det var därför jag sänkte det. Mm. Ja, jag älskar dig. Så vi inte sätter igång brandlarmet menar jag. Kan vi göra. Jag ska öppna takluckan lite. Ja. Ja, man kan i alla fall dimma den, sänka och höja också. Och sån här liten fjärrkontroll. Tänk vad löjligt glad man kan bli för såna här små saker. Kolla nu vad det lyser fint här. Kocken är också Nöjd. jättenöjd. All ära, med locket så blir det som en airfryer. Mm. Omnia, klockrent. Ja. Kommentera om ni tycker det var fint. Eller om ni tycker det var mindre fint. Tycker ni inte det var fint så får ni inte säga något. Det är ju min kreation. Ja, idag ska vi lämna kusten. Ta oss till upp i bergen. Jättespännande och vi har köpt ved och vi har vilka roliga solstolar. Följer den? Ja, den här bilen har vi aldrig kört i. Nej. Det såg riktigt nice ut. Ja, där var ju ordning stranden och... Ja. Det var en fin strand, eller ja, finare än där vi kommer ifrån. Finare sand. Vi vet inte vad den här byn heter. Nej. Vi har ingen aning. Men idag ska vi i alla fall upp och elda och steka god mat. Vi ska göra kolbulle idag. Det är våran planering om allt faller på plats. Nu är du kolsvart där. Men så är tanken i alla fall.
Så nu lämnar vi havet, det vackra havet och härliga dagar här nere på kusten och drar oss upp till bergen. Ja, då börjar vi ta oss uppåt i bergen. Jag blev tipsade här om några svenska ungdomar, eller vad man säger, som hade varit här uppe för ett tag sedan och rekommenderade det till oss. Det ska bli jättespännande. Man är ju lite med kidsen, eller de unga också, va? De kommer ju fram och frågar lite. Det är snarare tvärtom. Det är inte långt från Malaga och nu kommer vi till den här naturen istället. Det är så mysigt. Kontrasterna, det är det som är resan. Ja. Att både ha hav och berg, träd, buskar, grönt och fint. Förhoppningsvis lite mindre skräp och så. Här hade väl kanske en liten finka till oss, ja? Tänk att bara kört rätt in där. Ja. Wow. 20 minuter från Malaga. Ja, perfekt. Ja, det var lite serpentinas. Men den låg ju bra där. Den låg riktigt bra. Det är ju en sån man vill ha. Sån vill man ha, ja. Sitter vi här och är så förväntansfulla och sådär. Det ska bli så mysigt på platsen och vi har hört så gott om platsen. Jag vet, och så tänker man, kommer vi dit så tittar vi på varandra och är det här vi ska vara? Eller vad? Där är de. Det ser fint ut. Oj, jävlar. Wow, där är den coola. En av dem i alla fall. Och där långt där uppe står husbilar. Där ska vi vara. Kolla det huset där. Ja, jag såg det på bild. Det ser jätteläckert ut. Det måste vara något stort. Ja, men även det nedanför. Ja, vi får filma lite bättre när vi kommer ut i bilen sen. Men det är ändå roligt för er där hemma som tittar på den här vloggen nu om vi är ute och kör i bergen, vart vi ska och hur vi kommer fram och ja. Ja, det är ju roligt att ni får se samma som vi. Vi har ju inte varit här innan så vi. Vad fint. Titta vilken udde de hade där nere. Ja. Nu de kör ner och lägger i båtarna. Vi ser hur vi kommer upp där då. Om det går att köra ut. Det kanske är... Jo, det var hela gumman. Nej, jag menar inte så, men det kanske är en hög. Ja, det. Eller något. Wow! Gud vad vackert. Där ska du bada sen. Oj, här är 11%. Ja, det var det jag tänkte. Det var det jag tänkte.
Skarpt här. Det är skarpt här, ja. Och vi ska ner här då, måste det väl bli då, va? Absolut, annars... Upp här, va? Ja. Eller? Nej. Det kan inte... Nej. Jo, det är... Nej. Nej. Där är det. Okej. Då gör vi... Jag hoppas att det inte kommer någon... Det gick ju bra. Ja. Titta. Ja, fast det är nog inte lätt att vända och få plats. Nej, men vi kanske ska stanna här och bara kolla lite först innan du kör ut jag där. får... Okej. Robert, nu gör du som jag säger. Där uppe är en stor platta. Jag vill inte få stopp. Nej, du behöver inte få stopp, men vi måste också vara säkra på vad vi gör. Det här var ju bra. Det finns ju... Ja. Jag vill gå ut och känna lite på marken först. Ja, jag ska bara göra så. Där har vi en eldplats. Ja. Vi bara stanna här då. Ja. Här är banne med våran drömplats, måste jag säga. Det. Det här var så mycket att välja på, så nu ska vi bara komma överens om hur vi ska stå också. Eller så ställer du det här så vi har utgången åt sjön. Jag trivs inte med det. Nej, jag trivs inte med det. Trivs inte med det? Nej, jag får ju svindel. Robban får svindel. Alltså höjden av lycka. Kommer till en plats som vi hade drömt om att den skulle bli bra, och den drömmen gick i uppfyllelse. Här står vi hur bra som helst. Nu ska vi ta fram soffa, lite mys. Vi ska laga kolbulle och göra lunch och grilla. Ha det jäkligt skönt här idag. Det här är någonting vi verkligen har drömt om. Och nu håller Robban på och aj, nu fick jag en sten i foten. Aj. Robban håller på och grejer i släpet. Förrådet, skufferten, lilla älsklingen, vad vi nu vill kalla det. Jag säger att du grejer och stuvar om. Här ska vi fixa lite nu. Jag har inte lämnat så mycket tid för det. Nej, jag ska ta ut motorcykeln och göra om allting här, för det är katastrof just nu. Ja, du ska ta med och fixa till, lilla. Ja, jag ska göra om allting. Ja. Ja, verkligen en dröm som kommer uppfyllelse för oss. Jättekul. Har du ätit kolbulle någon gång? Skriv i kommentarsfältet om du gillar det och om du har ätit det tidigare. Nu ska vi göra det på våran stekhäll. Så det ska bli spännande. Jag ska gå in och röra ihop lite smet och ta fram fläsk och sånt som ska vara med. Så jäkla underbart att ha sån här utsikt inifrån också. Har du språket? Fan vad jag längtat efter detta. Förlåt att jag svär, du som tittar. Men det här är någonting jag älskar med det mobila livet. Elda, laga mat ute. Ja. Det är många som inte gör det. Men jag gör det extremt mycket. Eller vad säger du, Hubert? Ja, extremt mycket. Nu överdriver du. Skämt åsido. Det här är någonting jag har längtat efter. Laga mat över kol.
här ute i Spanien. Ovanför Malaga. Vid en sjö. Och det är ju inte där riktigt så. Då kan han få bränna av lite. Det blir bra. Då går jag in och gör smet då. Smet. Smetas. Jag tror du ville kramas. Ja, det kan jag gärna vilja faktiskt. Ja, men det har jag längtat till sådana här ställen. Ja, det är det. Men jag med. Stränder, kust i all ära, men ja, det här är magiskt. Det är magiskt. Faktiskt. Magiskt. Ja, puss puss. In och gör smet nu. Ja. Vad blir det för mat? Nu blir det Icas recept. Ja. Här hade vi det. Och då är det då ägg, vatten och mjöl. Och salt. Och salt, ja. Enkelt. Och en Robban som lagar så god mat. Vi hade faktiskt, Nej, man ska vi höra. hade ingen Vi ska ha visp. rimmat fläsk också. Ja, men det har vi inte. Det finns inte här. Rimmat vi har, fläsk? nej, vi ska ha vanlig bacon. Ja, men det är rimmat på något sätt. Kalla, åh! Är det inte? Nej, det är bacon. Ja, men det blir jättegott. Ja. Ska vi ta fram stavmixen och inviga den då? Får vi göra? Ja. Jag har gjort pannkakor. Jeanette sa det till mig. Hon har aldrig använt en stavmixer när hon har gjort pannkakor. Pannkakssmet. Det gör jag alltid. Den blir så len och fin. Kolbädden börjar bli färdig. Så småningom. Perfekt. Vi kanske ska göra oss en liten god drink också, tror jag. Ja, Jag känner att jag kan behöva det. Nu ska det eldas och det ska grejas. En gin och tonic, får man beställa det eller? ja, Jeanette. I dagen till ära så är det faktiskt Järnverk 25 original. En följare som heter Rickard Jarl har sponsrat oss med denna. Har ni aldrig varit på Järnverk 25? Det ligger utanför Gävle, helt nyöppnat, och det ska bli fantastiskt roligt att få smaka den här ginen. Den är lagrad på ny amerikansk ek och är 48,9%. Fantastiskt. Tack Jalle, eller Rickard. Du har hängt med oss så länge och du brukar alltid skicka med oss lite gott att dricka på våra långresor. Och även denna gången har du skickat med rom också. Det blir extra roligt att prova den eftersom Det är mycket det är kärlek ett bakom det. nytt ställe också. Ja. Järnverk 25. Utanför Gävle. Mm. Har en ställplats också. Om ni aldrig har varit där så åk dit. Mhm. Gud vad roligt. Testa sen. Ja, jag är redo. Är du redo? Jag är redo. En gindrink. Mm. Vad är det för smak på den här? Nej, det är en neutral. Jag ska bara... Jag har inte tagit hela. Du kan ha lite gurka i. Nej, jag tror inte det behövs för denna. It's your kind. Är det så? Åh herregud. Supergod. Erkänn. Smakar nästan inte gin. Det var liksom Nej. inte det där. Gin. Nej. Den var fantastiskt god. Vi har inte tagit så vi kan dela den här. Ja, men det kan vi göra då. Så det Vad finns gott. ingen anledning att... För då kan vi... Vad roligt. Det här, vi gjorde en 4 bara. Ja. Eller som du brukar säga, en liten 4 gjorde vi. En liten 2 brukar jag be om. Ja. Skål på dig som är med oss idag och tittar. Jättekul. Skål hjärtat. Alltså vilken resa vi gör här i Spanien. Allt från olika platser, hav, rusk och regn och... Ja, men vi har varit med om mycket olika Vänta saker. lite, vi gör om det här. Har du fått en fluga på Jag dig? fick komma en flugjävel, så får man inte säga. Jo då. Nej, men jättekul att du är med oss här och allt från vad vi gör. Nere vid haven och stranden och
Ja. strandpromenaderna. Mm. Från rösslet, även fast det är vinter, så är det alltid lite rössel på vissa strandpromenader. Mm. Och alltså 20 minuter från Malaga så ligger det här. Då får man det bästa av världen. Och vi har också förbi mandelträd. Här uppe på kullarna är det mandelträd också. Jag ska visa det om en stund. Men alltså den här resan som vi gör är ju helt magisk. För det är vinter i Spanien. Ja. Vi har haft, jag ska sätta den här så jag hörs lite bättre. Vi har haft kallt. Men alltså när solen är uppe så är det helt fantastiskt. Och Ja, här det är det. är ju så mycket ljusare än hemma i Sverige. Så det är en annan resa man gör verkligen. Det är inte bad, sol och liksom sånt. Jag har inte kommit dit än. Nej. Men det är det som är så himla mysigt. Att i Spanien finns det faktiskt fler platser än bara player och strandpromenader och barer med ölhak. Men jag tror att det är många som förknippar Spanien med just det där att du står vid en ställplats i en stad eller du står nära en strandpromenad och du har nära till mycket. Det här är en del av det vi gillar också, att ombyte förnöjer vi lite här och lite där och så. Mm. Ja. Och här ikväll kommer det säkert bli så att nej, kanske inte ikväll för det ska komma in lite regnskurar. Så imorgon kväll kanske. Regn. Ja, man Regn. tror inte det när man sitter här i gassande sol och det är helt fantastiskt underbart i solen. Men det man pratar om att det ska komma lite regn. Så det kanske är något Lokalt. tjockt moln som ska över och släppa lite vatten här. Ja. Men då eldar vi imorgon för jag tycker vi sover här och stannar ändå. ja, det gör vi. Helt Så klart. vi har en annan god rätt vi ska laga imorgon. Och det blir på den med. Mm. Det gör vi. Ja, det tror jag. En maffig köttbit i alla fall. Ribeye steak. Ja, det blir häftigt. Så då ska du få sticka potatis. Eller Ja, har vi använt dem? Nej. Frågan är om jag tar fram murikan och kör den över gasolspisen. Potatisen där och så kör köttet på Dalums. Alltså här blandar vi och håller på. Så det är underbart. Men nu ska vi njuta av drinken och solen innan jag kör igång med fläsket. Jag kan säga att den här drinken var, eller ginen, alltså det var något över det. Det var nog den godaste ginen jag någonsin har druckit. Och då får du säga tack. Så järnväg 25. Tack än en gång för Jalle. den här presenten som du skickar med oss. Och, Rickard Jarl. vi måste nog dit. Ja, det är klart att vi ska dit. Men annars räcker det att åka hem till Rickard. Skål på dig! Skål på er allihopa! Fattar du att vi sitter här och bara? Fattar du att vi hittade den här spotten? Kolla det. Oj! Kolla vad då? Vi skulle kunna ta ut skoten imorgon och köra dit bort. Ja, det och var titta. roligt. Ja, det vore jättekul. Det är klart vi gör det. Ja. Över dammen och det där. Mm. Ja, det hade varit häftigt. Ja, vilken rolig grej. Ja. Här uppe misstänker jag att det är mandelblommor, kanske lite olivträd. Jag vet inte vad. Men det är så vackert. Vad sa du nu? En kålbulle i Spanien. Det doftar gott. Ja, det gör det. Då slänger jag på lite. Tycker jag. Det ser perfekt ut. Ja, jag tror det. Men jag får bara stelna på sig. Jag tycker nog att vi får lite yta på varje sida. Ja, det tycker jag med. Vi provar oss fram. Det är ju vi som ska äta det. Jag tog fram en tallrik som vi kan lägga upp den på om du vill. Ta den lite till på den sidan du har där. Det är lite gott med det här bränt smör på också. Lite krispigt då. Ja. Men den är väl klar va? Den är färdig. Vi kör upp den Ja. och så provar vi. Det är gott ut. Ja. Jag har hittat
Vi har kommit på den nya drinken. Och ni som följer oss, inom snar framtid så kommer ni få vara med om en riktig boom, eller vad säger man? Ja, det kommer hända någonting på kanalen. Eller på kanalen, det kommer att hända någonting för oss i alla fall. Och för dig om du vill. Ja. Ja, men jag ska preppa med lite bestick och lite grejer också. Speciellt. Jag gillar det. Ja. Vet du, vi fick ju i Dalhem så fick man ju såna här påsar. Ja. Det är lite samma som kolbulle för det är också Vatten bara. vatten bara, ja. Jag gillar det bättre. Nej, det är inte jag. Inte bättre. Men du kan hämta jordgubb, du kan hämta sylten eller grädde till om du vill. Nej, det Det här tycker jag är supergott. det finns de som åker ända upp till Norrland. Jag skulle ha haft lite mer salt bara. Ja, men det är bara att hämta. Hade jag saltat för mycket så hade det blivit... Nej, de är perfekta. Man kan åka upp till Norrland. Oj, vad mysigt. Man kan... Nu är det jag. Ja. Man kan inte hålla med. Nej. Alltså så enkel bra mat. Ha? Det är precis som den här kålen, han har stingat av lite. Man kanske behöver ha lite blåst. Nej, men Gud. det kräver lite power. Den här kolbullen. Oj. Där kan vi sitta och titta. Nu kommer det en bil. Alltså det är lite trafik. Det är lugnt som 17 här. Man hör lite flygplan. Jag tog på mig ett par byxor. Är det från Malagas flygplats så? Jag tog på mig ett par byxor för jag kände att det kan bli lite kyligt. Jag har också svart på mig. Det är dags att ta på sig på kortbyxor nästan. Men det finns de som åker upp till Norrland och gör kolbulle vid älvar och grejer. Varför inte göra en kolbulle i Spanien? Vid en reservoar är det väl? Ja, nu är klockan 5:30 och jag är så himla imponerad av YR. Varje gång jag tittar på YR så stämmer det. Så nu har den väderprognosen sagt att det ska bli regn. Och nu är det regn på en gång. Det börjar bli kyligt. Det är lite kyligare här uppe i bergen. Men det är lite gött det med. Mysigt. Och vi är mätta som tusan. Vi måste bara säga det om den här jäkla kolbullen. Att det var en... Jäklar. Ja, men jag måste säga jäkla för den var så smaskig som man har ätit upp all smet. Och det var verkligen så här comfort food. Alltså. 4 paket bacon. Nej, jag skojar. Älskar man fläskpannkaka så var detta 10 gånger godare måste jag säga. Fläskpannkaka blir lite så här äggigt. Omelettaktigt. Ja. Så ni som inte har provat att göra kolbulle, gör det. Och nu kommer dropparna. Imorgon tänker jag att det blir jättespännande att ta en sväng upp på den här slingriga vägen här borta. Runt kanske och titta på andra sidan. Vi hade ett motorcykelgäng som kom här förut. Från Polen, polska. 2 killar, 2 tjejer som körde runt här. Och stannade till och pratade lite och tittade. Jättekul. Och 4 andra bilar är vi ju där. Så vi är inte ensamma här en natt. Så det känns också skönt. När man är så lite bort ifrån alla människor. Perfekt. Så nu kryper vi in tror jag. Diskat har vi gjort också. Riktigt duktiga har vi varit. Det är bara glasen som är kvar att diska. Och resten? Ja. Det kan jag faktiskt göra nu. Från frukosten har vi kvar. Ja. Nej, men det blir mysigt att sitta inne lite. I värmen här. Hör ni smattret på taket här?
men jag sitter där inne och myser. Robban har legat och kollat på Bäst i test och ja. Vi får se här om det håller i sig hela natten. Eller om det är... Långt där uppe lyser det. Det är ett hotell där uppe. Det såg jättefint ut. Och vi har verkligen stängt in oss också. Det är rätt skönt också. Jag älskar det. Dratt ner alla gardiner och... Nej, i och för sig inte alla. För framrutan har vi öppen här. Ja, det är riktigt. Det är god stämning verkligen. Höra ring på taket. Nu lägger vi vakna här mitt i natten. Och vädret utanför husbilen, plåtisen, busar med oss och in i bänken. Det blåser galet. Jag har flyttat på bilen, men det hjälpte inte. Det är rena stormorkanerna här uppe som Ja, det är lugnt och sen bara kommer en by som bara... Hör ni? Det hörs. Men han blir så trött på detta. Jag vet att jag kommer sova hela förmiddagen imorgon i alla fall, för det kommer jag inte kan. Jag har ju slutat att regna. Ja, men det var... Det gjorde det precis enligt appen runt 22. Då slutade det regna. Det regnade inte många timmar. Nej. Men... Och det regnade inte hela tiden heller. Nej. Men blåsten var det ju ingen som har pratat om. Nej. Och när man tittar på appen så ska det vara 9 sekundmeter. Men det här är för fan... Ja, alltså det är gungar i bilen, va? Man blir ju rädd. Herregud. Nej, dina såna här off-grid-grejer. Nu får du lugna dig, Jeanette. Jag orkar inte. Spelar ingen roll var vi står, Robert. Jag får inte sova någon gång. Vi kan lika gärna ta ett seriereis, eller? Sover gör inte. Ja, vi har fått med lite av ljudet här nu i alla fall, så att vi får berätta mer om Morbidity för er. Hur natten fortsätter. Vad är klockan nu? Ja, nu är klockan snart 4. Nej, den är 4:15, så det kanske mojnar av snart. Nu blir det helt lugnt igen då. Helt knäpptyst. Somna nu då. Det gör jag nu. Just det. Försöker jag somna snabbt. Jag ligger i. Jag blir lite rädd också. Man tänker att det är några högre makter som vill ha bort oss. Tänker inte du så ibland? Nej, det är så tänker jag inte, Jeanette. Nej, men godnatt. Vi ses bara. God morgon!
Ja, om YA var så bra igår så tänker jag att idag ska det väl då stämma det med. Så runt 10, halv 11 ska det komma lite solglimtar här igen så vi får se vad som händer. Och vi ska faktiskt ha ett möte här om en liten stund så att vi ska sitta och ta fram datorn och göra lite jobb här inne. Så det kanske vi... Nu var det 10:30. Var det 10:30 nu? Nej, det vet jag inte om jag vill vänta. Men vänta, vi ska ha möte klockan 10. Ja, men de frågar om 10:30. Jaha, mötet, okej. Jag tror du menar YR. Nej! Nej, för helvete. Ja, vi har inget annat att göra. Du kan pyssla med något annat så länge. Det blir jättebra tycker jag. Okej. Då kan vi njuta av en god morgon här. Kaffet är klart. Tack. Merci beaucoup. Har du gjort kaffe? Ja. Jag har hällt upp kaffe i alla fall. Ja, just det. Ja. Du serverar kaffe. Mm. Ja. Då tackar vi. Skål. God morgon. Somnar du gott sen efter? Eller vad känner du? Jag vet inte. Jag är som ett ursketet äpple som man säger. Jag är så trött just nu. Mm. Men vad jobbigt natt. Mm. Du har snarkat. Ja. Det har blåst. Ja. Och det har stormat. Ja, jag har ju fått sitta vakt i natt. Vad är det jag hittar på? Att det har stormat eller att du har snarkat? Att jag snarkar. Nej, just det. En prinsessa snarkar aldrig. Jo då, jag tror jag gör det. Så det är ingen fara med det. Det gör väl alla lite till mans då och då. Ja. Ja, jag skojar bara. Sover man gott så. Herregud. Ja, men vi har det varmt och gott i bilen. Det är jätteskönt. Det har stått 5 bilar här i natt. Ja. En har redan åkt. Ja. Vad heter det? Igår hände en spännande grej. Som vi aldrig varit med om förut. Nej. Det kommer en sån här Guardia-polis. Som stannar till ofta på platser när man frikampar. Och... Inga sirener på. För de brukar åka runt med blåa ljus. Så att man ser att de kommer. Ja, men man ser ju att det är deras bil som kommer. Men de kom fram och gick fram till oss alla och knackade på. Och ville att vi skulle visa pass eller ID-handling. Och så han fick se våra pass. Och så vände han ryggen till lite och fotograferade dem. Så då ställde jag en fråga varför han tog foto på dem. Då började han prata någonting om att i den här kommunen så ville de ha lite ordning och de vill veta vilka som är här. Och han nämnde något. Han pratade ingen engelska nästan alls. Väldigt dåligt. Pytte. Un peu. Någonstans hörde jag ordet rave. Så att jag vet inte vad han liksom sa att han var rädd för. Att han skrattade samtidigt som han sa det. Det är min chef som säger att jag måste göra detta. Ja. Men det är ravefester runt omkring här. Jag tror det är bullshit. Eller så är det jättemycket det på sommaren kanske. Men han hade blivit beordrad. Ja, så han skämdes också. Men och då tänker man så här, vad ska de med de här fotorna till? Alltså man blir orolig, man blir osäker. Men vad ska man göra? Man får ju bara liksom göra det han ber om. Ja, men du frågar ju varför och vad ska du med bilderna till? Det måste man ju få göra. Det var ju synd att han inte kunde förklara sig bättre. Men jag tog i alla fall ett kort på hans bil och hans regnummer. För jag kände att Är han en fake? Ja. Han såg inte fake ut. Han såg definitivt inte fake ut. Han var jättesnäll och trevlig. Ja. Men det kanske är något nytt. Att man kontrollerar att alla har ID-handlingar och papper för att vara här. Nu säger du att jag kommer killgissa, men så är det inte. Men vi vet runt Närsja eller strax norr om Närsja så är det lite frikampningsställen vid bergen där. Där är det papperslösa människor som bor. Vi träffade ett annat svenskt par som hade stått där i 2 dygn och de mådde riktigt dåligt faktiskt. Och det var ungdomar som var i riktiga vanlife och inte
Nej, men de fick en mörk känsla där. Ja. Och jag förstår vad hon menar när hon sa det. Att det var liksom en tung känsla, mörk känsla. En fantastiskt fin plats. Vi har faktiskt liten film på det stället. Och när vi åker förbi. Så när vi åker förbi. Jag tror att jag ska leta på den och se om vi kan få lägga in den här. För det ser faktiskt, om jag säger så, det ser lite mörkt ut redan från håll. Ja, men ja. Känslan är inte bra där. Och det kan vara så att de vill ha koll nu på att folk är här och och har identifieringshandlingar och pass och allt vad det är i Spanien. Men så är det. Ibland vi lär oss något och vi kan väl ta reda på lite mer om det här, tänker jag, på resan. För det är klart man blir nyfiken. Ja. Eller så sticker vi. Härifrån, in i Portugal, så fort som möjligt. Nej, men vi är ju på sakta väg in i Portugal. Vi rullar ju kanske lite fortare än vad vi tänkt dit. För att vädret är som det är. Det är ju stormar, det är regn, det är oväder, det är sol, det är glamour och det är... Inte glamour. Jo, men det har varit fina dagar också. Ja, men... Vi ska inte klaga. Är det 3 gånger nu jag har gått upp på natten så fort vi har kommit in i Spanien? Jag vet inte om vi har pratat om det tidigare i någon film. Men jag tror det är 3 nätter nu som jag flyttar fordonet mitt i natten för att vi har inte stått bra. Vi har stått fel på grund av att det har blivit så mycket regn och stora pölar. Och då blir man osäker med en gång när det kommer så mycket regn. Man är ju rädd. 3 eller 4 gånger. Ja, men ett par gånger har vi gjort det. Ja. Och den här resan mot förra resan så är det mycket sämre väder. Vi flög hem över jul och nyår och kom tillbaka den 5 januari förra året. Det var mycket bättre väder. Ja, det var det. Och ni ska veta det också att många tänker, varför tar ni inte in på camping och så? Campingarna är fulla. Alltså det är också en sån här grej att vi har varit på så många ställen nu som vi har velat köra in på en camping. Och även ställplatserna är fulla. Så här i Spanien behövs det också fler ställplatser, fler campingar. Jag vet att Our Backyard Europe, en annan YouTube-kanal, Tom och Sara, de håller på och tittar efter och kanske eventuellt öppna en ställplats. Jättebra idé tycker jag, här i Spanien. För det behövs. Vi är många som vill vara här och njuta av det ljuset och en annan slags värme på vintern i våra rullande hem. Så det behövs fler platser. Och det är klart många sover i sina fordon eftersom man får sova i sina fordon här i Spanien. Och det finns platser att stå på där man får stå också. Så att, men vill man vara trygg och känna liksom det här att man inte ska behöva... Man blir ju inte trygg på en camping för regnet heller, det kan jag inte säga. Nej, det är inte säkert det att man blir. Det kan campingar som svämmar över. Ja, gud ja. Så av den anledningen där kan då är det bättre att inte stå på... Då kan man ju inte flytta sig. Nej. Ja, men vi ska förmodligen ta ut skoten idag och köra en sväng. Så vi ser lite på hur det ser ut på andra sidan och titta på utsiktsplatsen där borta. Men det händer lite mer grejer i filmen, så häng kvar! Take a train